tills ni har gjort det förebyggande arbete som krävs, då är det stopp för skattesänkningar. Jag står med Monica som är vår expert på socialtjänst, och det är val i år som vi väl vet, och vi har haft en debatt hittills som handlat mycket om gängkriminalitet. Så därför kommer vi att driva frågan om att det görs för lite förebyggande arbete i det här landet. Berätta lite om det. Vi hör hela tiden om hårdare tag, strängare straff och vi måste slå bort kriminaliteten och sånt. Så tror vi att om vi bara satsar på det så når vi inte hela vägen. Vi måste satsa minst lika mycket resurser på förebyggande arbete. Vi behöver förebygga och motverka sociala problem. Vi behöver stoppa nyrekryteringen till de kriminella gängen. Och vi behöver också se till att de brottslingar, det vill säga de unga som faktiskt avtjänar ett straff för något av de brott de har begått, att de på något sätt inte återfaller till brottslighet när de kommer ut igen. Och det vi har sett då, det är att ett hinder för det är att det är alldeles för få medarbetare idag. Absolut. Vi behöver bli många, många fler. Vi behöver fler socialsekreterare, fler fältassistenter, vi behöver fler kriminalvårdsinspektörer, fler personal som arbetar med behandling på institution, fler kuratorer. Alltså jag kan fortsätta hur länge som helst, men ni fattar, vi behöver bli fler som arbetar förebyggande, definitivt. Vilket kommer att kosta massor av pengar, låter det som. Ja, självklart. Om man tänker sig att förebyggande idag i stort sett handlar väldigt mycket om att arbeta projektbaserat och projektinriktat, så behöver vi göra förebyggande arbete till en del av den ordinarie verksamheten, till en del av den ordinarie sociala verksamheten. Det vi satsar nu kommer vi att hämta hem längre fram. Det betyder att vi kommer att spara pengar, tror jag. Mm. Och framförallt, det kommer spara mänskligt lidande. Mm. Massor. Men samtidigt handlar det inte bara om pengar. För vi har ju sett också att vi behöver ge rätt insats till rätt individ utifrån en kunskapsbaserad och erfarenhetsbaserad praktik. Görs inte det idag? Alltså jag önskar att jag kunde säga ja, det gör det. Och att det vore så enkelt. Men nej, inte riktigt. Eller om jag säger så här. Mycket har hänt på senare tid, men det skulle kunna bli så mycket bättre. Mm. Vi behöver mer kunskap. Vi behöver mer kompetens. Vi behöver mer forskning. Vi behöver veta att det vi gör är rätt saker. Det vill säga att det fungerar. Att vi erbjuder rätt insatser. Att vi erbjuder insatsen i rätt tid. Och liksom vilket resultat det gör. Vi behöver också sluta med det som inte funkar och det som inte ger resultat. Så. Mm. Socialtjänsten ska utgå från vetenskap och beprövad erfarenhet. Och vi anser att det kunskapskravet, det måste in i lagen, i socialtjänstlagen. Men Simon, det här med skattesänkningar, det vill jag höra lite mer om. Hur tänker du? Kan du utveckla det? Ja, men du är inne på att vi har väldigt mycket att göra i det här landet. Vi har mycket att göra som vi vet funkar. Det kostar lite nu, det kommer löna sig på sikt. Men vi har kommit ur en pandemi och vi har all den här kriminaliteten som vi vill lösa, det är alla överens om. Samtidigt, det sociala arbetet sker i kommunerna, de sänker skatten i fjol, i år. Mängder av kommuner som gör skattesänkningar. Det är inte rimligt om de inte har gjort det de kan för att förebygga brottsligheten. Och där bollar jag över till dig, gör de det? Har de gjort allt de kan? Nej, det skulle jag säga att det har de inte. Jag tror inte att det finns en kommun som med gott samvete kan ställa sig upp och säga så här, yes, vi har gjort allt. Jag tror inte det.